Oj, vad mäktigt. En äldre havsörn sitter utanför min brygga på Mälaröisen på Färingsö. Jag får en känsla att den väntar på sin partner. Den har varit här flera gånger under dagen. Och jag och mina grannar har sett under flera vårvintrar hur de har parat sig här utanför. Så jag hoppas inte att det har hänt något med partnern. Huga.